Testa.
För skojs skull ska jag mäta micken först.
svart. Jag ska visa en sak till som är bra att ha när man pysslar med pärlor. Om du inte vill köpa en sån här bricka. Helt vanligt filttyg är jättebra att ha som underlägg. För det gör att pärlor inte rullar bort lika lätt som om du bara lägger dem på bordet. Thank you.
ganska stor ring i båda ändarna innan själva kedjan och låset. Du kanske tänker med vad jag babblar om nu. Jag tänker samtidigt som jag pratar. Små ringar som man kan knipsa ihop så att de blir som ett lås.
som du tänkte. Det blir jättefint. Det är nästan som ett unisex-armband. Passar tjejer och killar. Jag kanske ska göra ett likadant till mig själv. Jag har pärlor så det räcker. Så kan vi få likisar i sommar. Skulle du vilja det? Så.
som har hänt, jag känner mig så fumlig i fingrarna. En gullig sak. När jag byggde pärlplatta så sa jag att jag var fumlig i fingrarna och min son hörde fel. Så han trodde att jag sa att jag var fluffig i fingrarna. Jättegulligt, tycker jag. Så nu säger vi att man är fluffig i fingrarna. Östersund, så jag är ju uppvuxen med Storskyran. Det är en av Sveriges äldsta festivaler. Och det är så tråkigt att jag inte kan gå dit i år. Eller hur? Men sådär då.
ska jag som sagt göra en till mig också så att jag också kan ha. Okay. Kanske ska